Ja, här har vi en professionell trådlös mikrofon som jag precis håller på att testa. Den har 16 kanaler och den har en sån här IR så att den kommunicerar med mottagare och sändare, kommunicerar med varandra och ställer in automatiskt. Den följer med en snygg attachéväska som allting ligger packat i. Och så här ser mikrofonen ut. Den heter 179.133. Den finns också i variant, lite större variant här med både headset och handmick. Den finns i olika varianter då. Så. Och det är den enda trådlösa mic som jag har sett som har sådana här stapelvisningar för radiofrekvens. Du ser styrkan här på radiofrekvensen på radiosändningen, och det ser också här på ljudnivåerna. Du ser här också då radiofrekvens och bla bla bla. Om du ser AF, där kan du ställa kanalerna, frekvenserna. Och sen har du IR-kommunikation mellan bägge enheterna som jag sa. Det är 19 tums halvracksformat, så det följer med rackvinklar. Följer med signalkabel. En utmärkt bruksanvisning följer med. Det finns mute också på mikrofonen. Väldigt, väldigt hög ljudkvalitet på hela setet. Och det är en snygg väska som följer med. Man ser här. På baksidan här så har du då både guldpläterad teleutgång och balanserad XLR-utgång. Och det är ett schysst litet switchat nätapparat som följer med. Som man kan se lite mer av här. Det är ett starkt 12 volts switchat nätapparat som följer med. Och det är dubbla mottagare, dubbla antenner, true diversity. Så att det är ett verkligen professionellt trådlöst mikrofonsystem av jättehög kvalitet. Finns på www.billebro.se och heter 179.133.